Och varmt välkomna till det sista inspelade samtalet 2022, vilket är året där Alexandra och jag startade den här akvarellserien. Och vi gjorde ju det för att vi kände, dels för att jag kände att hallå, jag som akvarellnörd vill ha något att titta på, som en Netflix för mig. Men också för att vi vill skapa mer gemenskap och mer utbyte. Och det är så himla kul att vi har Johan Ramberg med oss på det här samtalet. Hjärtligt välkommen, Johan. Tack för mycket. Vad roligt att få vara med här. Ja, och vi kastar oss in direkt. Vi är jättenyfikna hur din resa har varit som lett fram till att du numera arbetar som konstnär och akvarellärare. Oj, ja, det är en lång och krokig resa. Men jag brukar säga så här, att jag har egentligen alltid varit konstnär eftersom jag alltid har älskat att måla och teckna. Min mamma sa ju till exempel till mig att ja, du ritade innan du ens började prata. Liksom. Det kan ju inte jag själv referera, det kommer jag inte ihåg. Men att jag har hela tiden varit med pennan i hand. Men sen har jag inte haft självförtroende i början kanske att satsa heltid på konsten, utan jag strulade runt mycket, jag läste på universitet, jag försökte med andra grejer och trodde liksom inte att jag kunde leva på konsten. Så att jag jobbade ett bra stycke som webbdesigner, och efter ett tag kraschade webbdesignmarknaden, så det är just det företag jag höll på med. Då blev jag uppsagd och då fick jag panik och var ja, nu är jag arbetslös och hur ska jag göra nu? Och då fick jag liksom ett tecken från ovan att plötsligt var en ateljélokal ledig att hyra, och någon sa till mig, ja men den ska du hyra. Och jag tänkte, nu ska jag hyra den nu när jag är arbetslös, ska jag skaffa mig dubbla hyror nu? Men upp på den vägen var det, så jag hyrde den, och innan dess hade jag blivit anropad av Arbetsförmedlingen som sa att du ska gå och starta eget kurs. Jag tänkte, ska jag starta eget kurs? Vad ska jag göra då? Vad ska jag starta eget i? Liksom? Och tänkte, ska jag starta en webbyrå och sånt där? Men det är så många som startat det, sa de. Så till slut så landade jag att det blev den här ateljélokalen. Jag skulle hålla kursverksamhet och det skulle bli lite akvarellcentrum. Jag trodde fortfarande inte att det här skulle gå, men sen jag satte igång det här så ramlade kursdeltagare in och jag hade lite utställningar, och innan jag visste ordet av så funkade det faktiskt. Jag kunde leva på det liksom. Att, ja, det bekymrat mig om pengar sen jag väl satte igång. Wow, grattis! Ja, verkligen. Ja. Solskens historia. Otroligt härligt. Vi har ju fått höra att du tyckte om att rita och att, liksom, att det här att sitta och skissa och rita och måla. Hur kom du in på just akvarell, och vad var det som fascinerade dig så pass mycket att det blev det som blev ditt huvudmedium? Ja, det är ju också en lång resa. För att från början var jag faktiskt rädd för färg. Så jag ritade svartvita grejer och sånt där. Alltså, tyckte jag att liksom var lite skräckslagen inför att smärta på med massa färger och sånt där. Och, men sen hade liksom lite pö om pö. Jag kom in, hade turen att komma med på en kurs redan som 18-åring för Arne Isaksson. Och det var en del till en stor inspirationskälla. Och så hade jag det lite halvlut och sysslade lite med akvarellen då och då, och sen så efter ett tag så fick jag väldigt mycket dåligt samvete för att min far hade gett mig akvarellfärg när han såg att jag hade slutat måla akvarell, och han älskade det här med att jag målade faktiskt, så han gillade ju det, men jag måste ju prova att göra något med de här akvarellfärgerna, så att ja, då 95 då kom jag igång mer på allvar med akvarellen. Och hade någon utställning och tänkte, jag är rädd för färg, vad ska jag göra då? Jag ska måla stora blomstermålningar med massor med starka färger. Så körde jag det ett tag och gjorde min första utställning där då, med stora blomstermålningar. Och sen därefter som
vid sidan av jobbet, varje gång jag har haft semester så har jag åkt iväg på akvarellkurser så fort jag har haft semester. Och så att det har växt gradvis mer och mer faktiskt. Otroligt. Och du håller ju kurser, du är väldigt populär och omtyckt pedagog och du har skrivit massa böcker. Och du pratar ofta om vattendansen. Så du har en sån här fin uttryck för det. Och då fick vi frågan, hur kan man släppa taget, på tal om vattendansen då, och låta färgen dansa och få ett fint resultat? Ja, det är ju ingen lätt sak. Och det har jag ju för sig förstått mer och mer när jag har haft med mina elever. Så att det är ju sett och vis den svåraste grejen. Teknik är relativt lätt att lära ut. För att då kan man liksom säga bestämt, gör så här och så här och så här. Men just detta att släppa taget, det är en sak som man måste nog arbeta med hela tiden. Och för mig har det ju varit så att i och med att jag håller på mycket med akvarell så har jag blivit mer och mer bekväm. För jag var ju från början också en sån här pillemojare som höll på att pilla med detaljer och fylla i och rita alla saker exakt och sådant. Men när jag gick kurser för Hasse Karlsson så upptäckte jag, oj, kan man verkligen vara så fri? Han var ju verkligen, han bara slänger på färg och lyckades få det att likna någonting. Och då så var det mitt personliga ideal där. Men sen att få andra med på båten, det är en ständig resa. Så att där får man liksom hela tiden lura in de elever som jag har på kurser att våga släppa taget. Lura dem att det här är bara experiment, det behöver inte bli någonting, och så försöka. Men som det där känner jag igen. Ja. Lura eleverna på det sättet. Ja, om man inte har en lärare så får man ju lura sig själv faktiskt. Mm. Hur gör du för att själv hitta det där? Ja, och ärligt talat, jag pendla mellan att vara spontan och fri och pendla mellan att vara pillemojare fortfarande där jag håller på att pilla med detaljer. Så att det är lite fram och tillbaka. Men ibland så tillämpar jag de egna övningarna som jag ger till mina elever. Så får jag, när jag kommer på att ja, men den där övningen så ska jag visa mina elever självsäkert. Så här gör man när man bara slänger på färg. Och så tänker jag, herregud, hur ska det här gå? Nej, men jag får hålla masken låtsas som ingenting. Och så blir det ganska bra i alla fall. Åh, vad kul. Och sen tänker jag, ja, men det här ska jag ju prova själv också. Och sen så kör jag mina egna övningar för mig själv. Så att det blir lite växelbruk där. Så att jag har haft jättestor nytta av mina elever. Därför att de har tvingat mig att göra saker jag inte skulle våga göra själv. Och sen, det roliga nu, vi är ju alla sådana som undervisar i saker. Och ofta så kan jag känna sådär, vad skönt det skulle vara ifall jag bara kunde få vara lärare åt mig själv en liten stund istället för att vara den här personen som inte vet vart jag ska ta nästa steg. Mm. Men du har ju all den här erfarenheten av att ge råd till andra. Så att den finns ju där, potentialen att vända det mot dig själv, jag visste det här. Ja. Ja. Mm. Och sen är det ju också i viss mått om vilka penslar man använder. Det är också så där att tvingar man sig att använda en pensel som är jättestor, ja då blir det ju så att då blir det ju andra målningar just därför. Så att, och sen när man har väl lyckats en gång någorlunda, ja då har man lite tillit till att ja, men det kan jag nog lyckas en gång till med. Och sen en gång till. Första gången är alltid svår, men efter ett tag så får man in vanan. Mm. Precis. Och du och jag har ju pratat lite off camera för något år sedan. Och då nämnde du till mig att du anser dig själv vara ljusets målare. Vikten, det är väldigt stort vikt i din målning att just fånga ljuset och bevara ljuset i akvarellmåleri. Så vill du berätta lite om den här processen du har, hur du fångar ljuset? Ja, det är ju det första och det som kanske är svårast, det är ju att se ljuset. Mm. För att man måste ju
titta sig runt omkring och se, oj vad fint det faller ljuset mellan gatorna där. Jag ska hämta en bild som jag ska visa som exempel. Så att här om veckan fotograferar jag den här byn i stan. Och jag tänkte att wow, den måste jag försöka fånga. Så att det finns där. Det är bara det att man ska ta ha kameran med sig. Jag var beredd. Och nu när man har en mobiltelefon så har man alltid någon kamera med sig. Så att jag har börjat med att ha kameran i högsta hugg. Och försöka se det där. Då. Det tycker jag så att seendet är en avgörande del i det hela. Och många tänker att det är så svårt att måla ljus. Men ofta är det så att då har de inte sett det från början. Alltså. Så att de måste börja med att se. Hur kan man träna upp det här seendet då? Vad är din tips för det? Jag har ju lite tips i en av mina senaste böcker. Den som handlar om stadsmiljö. Jag ska hämta så småningom och visa mina böcker. Där man helt enkelt bestämmer sig för att nu ska jag fotografera lite motiv. Och så får man ju titta på de här fotografera motiven. Sen när man kanske försöker måla dem så finner man, aj varför tog jag det och inte det liksom. Ja, då får man gå ut och fotografera, så det är lite en process det också. Så att se är ju helt enkelt, man får helt enkelt sätta för sig att nej men nu ska jag verkligen samla på motiv. Och då är det bra att kan man ta en förmiddag, oj nu är det fint väder, nu går jag ut. Och nu när det är vinter och solen står lågt, då blir det oftast jättefina ljuseffekter. Du kommer en gator och sånt där. Så att efter ett tag så lär man känna den stad man nu vandrar runt i. Och vet att klockan 11 är det jättefint ljus längs den gatan. Klockan 12 är det jättefint ljus längs den gatan. Etc. etc. Så att det är en process att man får börja och för att titta och välja. Och sen när man väl har de här som man har skrivit ut, då får man titta på det fotot man har. Om man till exempel tar den här som jag hade. Ska jag ha hela fotot eller ska jag ha en beskära? Mm. Så där, med vinklar och sånt, att beskära och känna efter hur mycket man vill ha. Det är också en sån där bra träningsgrej. Och jag märker att det sitter inte i ryggmärgen på de flesta av mina elever, utan oftast kan de ha en bild med ett stående motiv och så börjar de måla på sin målning och så sitter de, ja men du målade den liggande, varför gör du det? Ja, då hade de bara börjat måla på pappret för liggande när de hade spänt upp det, de hade inte resat upp och göra det stående för att passa fotot. Så att det är lite grann att man tänker efter lite före och ser, men som sagt, jag tror att seendet är minst hälften av själva kunskapandet. Mm. Och sen en annan aspekt som jag också ser i tavlan som du har bakom dig är att man ser att du målar i många lager, att det finns en undermålning som har en värme. Vill du berätta lite om hur du går tillväga när du målar, om du alltid målar i lager på lager och hur du tänker när du väljer vilka lager du börjar med och vilka lager du fortsätter med? Ja, visst, det kan jag göra. Och det var ju bra, jag satte mig lite strategiskt med den här bilden. Just därför att jag tänkte att det kunde vara lite kul att se, nu ser jag att det ska vara. Är ju det att det är det här magiska ljuset på den här trappan. Och som precis som du säger så är det ju lager på lager. För att ofta säger att man måste måla det ljusaste först. Eller och allra först måste man säga, vad är vitt i en målning? Och det är också ganska svårt. Det kommer en erfarenhet att man ser att även när man bara gjort, somliga elever är ju otåliga och så vill de att bilden ska bli färdig på en gång. Och det är ju nästan omöjligt att göra färdig på en gång. Så man måste måla det ljusaste först och så får det torka. Och sen så målar man det som är näst ljusast och så får det torka. Mm. Sen så när det är torrt, då kan man måla det som är lite mörkare och till sist så kan man klämma in de riktigt svarta detaljerna. Så att det stämmer att göra på lager och på lager. Och det är också en erfarenhet och en träningsgrej som många är ovana vid. Att kunna separera bilden, att se metoden. Och det är också en annan av mina böcker. Jag har
sagt att man nästan ska göra en konstruktionsritning först. Om man har riktigt komplicerat motiv och så här. Och så ser man att ja, så här ska jag göra först, sen ska jag göra så här och sen ska jag göra så här för att få ihop en målning. Så att man måste ha ett visst mått av planering. Vi pratar om spontanitet, släppa loss, och vi pratar också om planering. Så det är liksom en ytterskala med två ytterändar. Å ena sidan ska man kanske ha en viss idé om hur man ska planera. Men sen när man målar har man en viss idé om viss spontanitet och frihet i penseldraget. Och ibland så kan man göra en målning där man helt och hållet, ja, nu skippar jag planeringen, men då blir det mer abstrakt. Eller så gör man en målning att ja, men nu vill jag verkligen ha fram det här ljuset som ser ut på gatan. Ja, då måste man vara lite mer noggrann med hur man gör det lagar på lag. Precis. Har du någon fråga, Hanna? Ja, jag är nyfiken på en följdfråga just när vi nu tittar på det här konstverket som är där. Så ser man att du har en väldigt begränsad palett. Allting passar ihop. Tycker du om att välja ett fåtal färger att använda till en tavla? Eller kan det ibland bli så att du använder 12, 13, 15 till en enda tavla? Det är ofta en sån där grej jag brukar säga till mina elever, att jag väljer tre färger, och jag har kanske inte bara tre färger, men jag har kanske fem färger många gånger. Och jag är ju en typisk ljusskildrare, så att jag är ju inte en typisk kolorist, så att det ljuset är viktiga för mig, och då gäller det att ha en viss, jag är nog en den som tenderar att ha en mer dämpad färgskala, därför att man ska få med ljuset. Men däremot så är det viktigt att man får någonting som ger känsla av värme. Ja, då kan det vara vissa glödande färgpigment som Chinacridone Gold. Ja, nu har det bytt namn till någonting annat för mig. Och sen bränsienna och sånt där. Och sen vill man ha en viss kyla som då antal om skuggorna. Då får man använda sig av Paints Gray och Neutral Tint. Och sen med de fyra färgerna kommer man väldigt långt om man vill göra det. Just det. Och du har ju nämnt det här när du vill skildra ljuset. Du går ut ofta till stan och tar bilder. Och då måste ju Malmö ha skildrats väldigt ofta i dina motiv. Och ja, varför just stad, är ljuset i staden som är intressant för dig? Ja. Ja, men det är en rolig historia det också. Där. Att, jag var en gång på en akvarellresa i Indien. Och det var inte så mycket vacker natur där, utan vi var ju mitt inne i den här ganska kaotiska stadsmiljön och såg alla dessa bilar och rikshas och ja, kvinnor i färgglada saris och sånt där, och tänkte att ja, det här är ju motivet, här är ju stadsmiljön motivet då, liksom. Och så försökte jag måla detta, vilket var svårt för jag var ju ovan vid att måla stadsmiljö, men så hemma hade jag då målat mest landskap. Men då sa ju min syster till mig att ja, men de där var ju läckra. Varför gör inte sådana hemma liksom? Och började tänka om lite grann att staden är ju ett lite ovanligt motiv för många. Och den är ändå väldigt spännande och dynamisk. Så att, jag gillar det där med stadsmiljö. Och sen har jag blivit inspirerad av till exempel Lars Lerin som med brott mot kan måla en bensintank i bensinstation i nattmörker och sånt där. Och tänka att göra sådana fula motiv, vackra, kände jag att det är min mission på något vis. Att inte göra vackra, puttenuttiga landskap hela tiden, utan att göra någonting som är lite rått och lite fräckt och ändå lite vackert. För att få det vackert. Det är en liten större utmaning. Jag gillar det faktiskt. Kul. Och du har ju också, du nämnde lite förbifarten om att du gått kurs hos Arne Isaksson. Och vill du ta den frågan, Hanna? Ja, jag är nyfiken på vad du har haft som inspirationskällor. Du nämnde nu Lars Lerin, du har nämnt Arne Isaksson. Hur har du inspirerat och samlat inspiration längs med vägen? Och hur har på det här sättet din stil, hur har du låtit din egen stil utvecklas i processen?
Ja, men det är en bra fråga. Det är lite roligt för att så Arne Isaksson var ju klart den första inspirationskällan. Han var ju jätteduktig på det här med pigment. Han kunde ju jättemycket om pigment och pigmentegenskaper. Och jag minns ju en kurs där fick vi en hel förmiddag. Ja, nu ska ni prova svarta färger. Då fick vi bara göra färgprov med svarta färger. Vi tänkte, herregud, vi vill ju ut och måla. Men efter några timmar så fann vi att hur intressant det var. Och när Arne tog min målning eller mitt laboration med massa svarta färger i olika spädningsskalor och höll upp det. Åh, titta, ett vinterlandskap, sa han förtjust. Och då blev jag jättestolt då. Så där kände jag och lärde mig väldigt mycket av det. Och sen var ju han en lite gammeldags, lite torr och inte alltid väldigt behaglig att ha som lärare. Jag märkte att han kunde vara lite tuff mot eleverna. Sen när jag kom på kurser för Hasse Karlsson, som var mycket mera gemytlig och varm, så var det ju en jättestor inspirationskälla. Och han lärde ju mig det här med de spontana penseldragen, att man med bara två, tre ytor med lite ursparade ytor kan få till några hus ut på det skånska landskapet, så solen faller på. Och han bara liksom att det liksom var magi hur det då trollades fram genom att få ta ytor och få till det hela. Och sen så gick jag ju kurs för den när jag var i Indien. Då gick jag ju kurs för en som heter Anders Wallin, som är en Stockholmsakvarellist. Och han har ju haft vana att ha haft kurser på många olika exotiska ställen i världen och använde det samtidigt som lite sightseeing och hålla kurser. Och det var ju där jag fick inspirationen med stadsmiljö och sånt. Och Anders Wallin är ju också en stor kolorist, så han älskar ju starka färger. Och det släppte lite grann av mina färghämningar att måla med starka färger tack vare honom. Så att jag har plockat lite från olika håll. Lars Eje Larsson gick jag bara en liten weekendkurs för. Men han var en stor teoretiker. Så att jag har fortfarande liksom anteckningar kvar som där jag vet precis att, vad heter nu? Ja, det är därför det är så svårt att få ljus i bilden. Att det är pappret som är ljusbärande, man får inte måla över det och sånt. Så han hade väldigt många bra grejer som jag sedan använde i min undervisning. Så att han har inspirerat mig mycket när det gäller hur jag ska förmedla min undervisning. Så att det har varit en resa med många olika stafettpinnar som har gått över från den ena till den andra, så att säga. Just det. Och på tal om din undervisning då, om man går en kurs hos dig, vad kan man förvänta sig att lära sig? Alltså vad är din grej? Så du nämnde ju till exempel att Eje Larsson är lite mer teoretiskt och så att gå hos Arne Isaksson, då lär man sig framför allt detta. Och hos dig, vad lär man sig då? Vad är huvudgrejen? Nej, men vi har ju pratat lite om det redan. Vi har ju pratat det här, dels om seende, men mycket om det här spontana vågade penseldraget. Att hellre än att sitta och pilla med små detaljer. Det finns ju andra lärare som jag har hört som undervisar i att ja, men så här ska du få det så exakt som möjligt. Och det är inte alls min grej, utan tvärtom att om du lyckas göra det här i ett penseldrag, okej, vi vill till att du får det någorlunda rätt. Men får du till ett penseldrag och det ger en bra känsla och sen inte ändra för mycket utan acceptera penseldraget. Och sen låta det torka och sen köra ett nytt penseldrag. Så bygga upp det här lite grann att akvarell, jag brukar kalla det för att låta akvarellguden komma ner och hjälpa till att måla. Och ta. Jag brukar också prata om akvarellgudens lärdomar. Då brukar jag nämna så här att ja, men det första var ju att du måste ha mod för att du ska kasta ut i det vita pappret och dra ett sånt där beslutsamt penseldrag. Men du måste sen också ha acceptans, så att du ska inte bara direkt förkasta det penseldrag du dragit, utan
många gånger säga att oh, men det var ett jättefint penseldrag. Men mina elever säger att oh, det blev jättefint. Och det är oftast den dåliga självkänslan som talar. Då är det inte det objektivt vad som har blivit resultatet, utan att man översköljs av sin egen självkänsla och sin egen brist på tillit. Mm. Då säger jag då att ja, då är det nästa sak med acceptans. Jag har också tillit där. Och sen är det också att man ska ha tålamod, det vill säga att man måste låta det torka. Så att jag säger, ja men lägger på 2-3 penslar och målar kanske 1 eller 2 minuter. Och sen låter det torka i 10 minuter och sen målar ytterligare 1 eller 2 minuter. Och det är också jättesvårt. Många är ju skolade där med olja eller akryl där man håller på och såsar hela tiden. Då, liksom. Och får in den speciella rytmen i akvarell. Det tycker jag också att jag lär ut lite grann. Och sen det här med lager på lager, att man tänker lite grann att ja, ja, när man gör en yta som ser ut så där och sen så gör man en yta som ser ut så där, så tillsammans så blir det plötsligt så att det ser ut som ett hus, trots att det bara är 2 ytor som överlappar varandra. Och så det är också den där grejen som jag har liksom snappat upp. Mm. Underbart. Jag är nyfiken på hur du håller igång motivation och inspiration och får nya infallsvinklar både i din undervisning och i ditt egna måleri. För du spenderar ju så många timmar med akvarellen. Hur får du input? Hur får du inspiration till att fortsätta hitta motiv och fortsätta att hitta infallsvinklar till måleriet? Ja, inspiration, det är ju är också ett intressant kapitel. Min nästa bok ska handla om inspiration, tänkte jag. Så att, jag jobbar på den, det tar nog ett par år innan den är färdig. Men, och inspiration är inte helt lätt. Det är lätt att man tror att nu sitter jag ner och så får jag vänta på att nu kommer inspirationen. Ja, det kommer inte än. Ja, det kommer kanske snart. Jag sitter ett tag till och väntar. Och då kan man vänta för evigt alltså. Så att oftast gäller det att börja måla utan att man har inspiration eller man experimenterar med någonting. Och i och med att jag har kurser så har jag lite grann, det är lite ett försteg därför att då blir jag ju tvungen att måla. Även fast jag kanske inte känner mig inspirerad, men jag måste ju visa mina elever och jag måste ju verka inspirerad. Annars blir inte de inspirerade, eller jag får säga. Så att... jo, så att då målar jag så mycket det går. Och sen när jag har målat ett tag så har jag liksom fått upp ett momentum. Så säger jag, aha, okej, okay, det blev så. Men tänk om jag gör på det här sättet. Blir det på det här ett annat sätt då? Så att genom att ha tid att måla och få inspiration. Sen kan det vara så att om man legat av sig några dagar, ja, då kan man behöva jobba upp sig ett par, tre dagar innan man har fått riktigt flow. Så att inspiration är ju också att det är en färskvara och man får hela tiden jobba för att få in det där. Och då en vacker soldag, ja, då går man ut på stan med kameran och fotar och försöker se saker och ting. Och så kan man få ny inspiration den vägen också. Mm. Men det låter som att du aktivt väljer att ha en nyfikenhet med dig. Att du odlar din egen nyfikenhet. För att annars så blir man ju så här, ja, nu har jag målat några stadsmotiv. Check på den, nu hittar jag en annan karriär. Och det väljer du att inte göra, utan att istället investera i att vara hänförd och intresserad av ljuset, av motiven, av staden, färgerna och så vidare. Men det är mycket bra, det är mycket bra poäng faktiskt. För att det är ju en sak man måste jobba på hela tiden. Och det är ju sånt att jag har ju haft perioder i mitt liv. Och då gäller det kanske inte bara konsten utan även livet. Där man har känt sig modlös och lite sådär uppförda och tradigt. Och nu har jag misslyckats med allt. Inte minst när jag var arbetslös och uppsagd och tänkte här till Gud. Hur ska min karriär bli nu? Men så att någonstans på vägen har jag bestämt mig för att nej, man kan inte bara ligga och tycka synd om sig själv, utan man måste kämpa på lite grann. Och jag märker att det hjälper faktiskt. Det blir roligare ju mer man
anstränger sig och gör vissa grejer. Och sen efter ett tag, när man håller kurser nu i över 20 år som jag har gjort, så har man ju på vägen fått olika akvarellvänner. Sådana som före detta varit elever men nu håller kurser. Och då så händer det så att, ja men ska vi inte träffas och måla en dag? Och så gör vi då liksom det. Så att ibland åker jag iväg till någon annans ateljé och ibland bjuder jag in till min egen ateljé. Och så har vi då liksom en måladag bara på vänskapsskull och inte att det är en kurs sådär. Att andra människor stimulans är mycket viktigt också. Otroligt, och du är väldigt generös med att dela med dig av din kunskap. Du har ju kurser som sagt, du är väldigt omtyckt pedagog och bokförfattare. Och det är ju ganska, kurser är liksom en sak, men att ta steget ut och bli en författare, det är en helt annan resa nästan. Och hur kom du in på det där? Ja, det är ju också en rolig historia. För att jag var ju inbjuden av, eller vet att några av mina elever sa, ja men nu har jag fått tag på en liten lokal och där ska vi ha en liten elevutställning. Jag vill att läraren ska vara med och tänka, ställa ut med mina elever, tänkte jag, det kan väl inte vara så någonting. Men okej då, tänkte jag, jag följer med och så var jag lite tveksamt där. Det var ju långt ute på landet och det var en lanthandel där. Och där var det en sån här nedlagd lanthandel. Och där var det en dam som hade gjort lite galleri av en av de här lokalerna där. Och hängde upp. Och jag frågade henne då lite vid sidan om, ja, men vad gör du annat när du inte har galleri här? Så att, jo, då berättade hon att hon arbetade med grafisk design och arbetade mot bokförlag för att designa böcker. Ja, så jag. Jag har ju tänkt att det hade varit roligt att skriva en bok någon gång. Och hennes ögon då, ding! Och hon hade gjort bolagsrapporter och hon hade gjort ja, läromedel och sånt. Så jag tyckte hon ville göra något mer roligt med bilder och sånt där. Och när jag väl fick den kontakten, ja, då blev det liksom mer att wow, det här är ju en möjlighet. Och jag hade då tidigare läst många akvarellböcker och varit lite usch vad tråkiga de är plottriga och fyllda med massa konstiga faktarutor och massa tung text och sånt där. Det måste vara mycket mer luftigt och mycket mer lätt och spontant. Och han Anders Wallin hade ju gett ut en del av en akvarellbok i en akvarell konsthistoria då liksom. Så jag sa till honom att varför gjorde du inte en hel akvarellbok? Det var ju så snygg design på det. Jag orkade inte, så då blev jag liksom så här, nej, men nu måste jag göra det bättre själv. Nu måste jag göra det själv där. Så jag snodde ju hans estetik mer eller mindre och använde mycket av de idéerna som i min layout. Och så visade sig att hon, den här damen som var grafisk designer som ville hjälpa mig med böckerna, hon var ju helt med på min idé, så att vi har varit väldigt mycket överens om hur böckerna ska se ut och layouten. Att det ska vara rent och det ska vara mycket, ganska lite text, stora bilder. Och det ska kännas nästan som det är målat i boken och sådär. Så att det ska kännas inspirerande. Och på den vägen var det, så att först gjorde jag en bok och så tänkte jag att ja, men nu har jag gjort skrivit allt för hand om akvarell. Nu finns det inget mer att säga. Och 2 år senare så tänkte jag att nej, det fanns nog lite mer att säga. Så gjorde jag en bok till. Och nu har jag kommit ut med den tredje boken om stadsmiljö också. Ska jag kanske hämta böcker så kan visa det här i slutan kanske? Gärna. Ja, jättegärna. Ett ögonblick. Ja, här är alltså min första bok, Akvarell, lekfulla övningar och kreativa insikter, vilket är ett mantra för mig, höll jag på att säga. Mm. Och sen har jag tänkt att ja, men det blir en fortsättningsbok, och då är det Akvarell, vattendansen, då kommer vi in på det där med vattendansen, och det intuitiva måleriet, som är lite mer fördjupning,
av den enda som var med som en grundbok. Och sen för ett år sedan, förra hösten, så kom den här Stadens ljus, som handlar om stadsmusik, motiv specifikt. Men jag tycker liksom att intressant är att motiven gör egentligen detsamma. Jag kan lära ut grundläggande akvarelltankar även om det är stadsmotiv. Så att, det finns mycket att hämta även för en som inte vågar måla stadsmotiv. Jag tror att det här är min käraste bok just nu. Jag älskar den. Ja. Oh, vad roligt. Men så skulle du då säga, har jag förstått det rätt, att dina böcker är mer som en slags inspirationskällor? De har inte tänkt att vara liksom mer det här fingervisande att så här gör du laveringar, så här gör du det där och det där och det där. Eller har de lite både och? De har lite både och. Det har vissa bilder där det är lite steg för steg målning och instruktion. Men sen är det också vissa bilder där det liksom uppslaget ska ge att man känner wow, bilderna ger inspiration och ska ge en känsla av att kan akvarell se ut så här? Kan det vara så här starka färger eller så här starka kontraster mellan ljus och mörker? Och i den här senaste boken har jag ett helt uppslag om detta med att söka motiv. Och vad jag söker i motiv. Och då är det bara liksom fotorna så att säga. Så att det är lite olika grejer. Och lite bland är det tankarna till exempel. Att jag på något uppslag får med att det viktiga är inte alltid vad du målar. Utan också vad du inte målar. Att urspaningarna bildar det som är hus och sånt där. Mm. Vill du berätta lite om hur du tänker kring komposition? För det är ju en väldigt väsentlig del av att välja sitt motiv och att hitta, att öva sitt seende i komposition. Vad skulle du säga där? Komposition är ju också jätteviktigt. Men det är inte något som jag har börjat med att arbeta, utan det har kommit lite pö om pö för mig. Och sen senare har jag märkt att oj, det är ganska viktigt med det här. Så till exempel i den här boken, där har jag ganska mycket om komposition. Och där tänker jag ju lite grann till exempel att jag försöker få fram att man kan prova olika liggande format ger en viss känsla, stående format ger en viss känsla. Och har man ett till exempel ett stående format, då kan det vara så att vilka motiv passar till ett stående format. Det är ett väldigt långsmalt stående format. Ja, då det är kanske träd och skog eller sånt där. Och är det ett liggande format, så är det kanske ett långsmalt liggande format. Att det kan vara ett utsträckta åkrar och ängar. Så att, lite grann att jag leker gärna med hur motivet kräver sitt format. Och sen har man också märkt att det gäller att den inte faller sönder. Att det, jag kallar det för att har man två primadonner i samma bild, det vill säga två fokuspunkter som väcker lika mycket uppmärksamhet. Ja, då blir det som att man kan klippa bilden i två delar för att det blir två bilder nästan av det. Och försök ha bara en primadonna, höll jag på att säga. Ja, och avslutningsvis, vi har fått den klassiska frågan. Vilka är dina topp 3 tips för att lyckas med akvarell? Herregud. Topp 3 tips. Ja, det var en svår rackare. Jag får tänka där. Topp 1 tips. Var inte så självkritisk. Topp 2 tips. Se till att ha kul. Topp 3 tips. Måla, måla, måla. Ja. Underbart. Ja. Ja, fantastiskt.
Då är vi inne på att fråga dig, vad händer nu? Vill du berätta vad som händer om du har en utställning och vad du planerar för året 2023? Ja, jag tänker ju sällan allt för långt fram i tiden, utan jag tar det nästan som det kommer. Det andra som säger till mig, nu ska du ha en utställning där. Ja, det ska jag kanske ha. Men jag ska bland annat ha en liten julutställning i min ateljé här i Malmö. Så att där ska jag hålla på och hänga och arbeta just nu. Så jag hoppas att jag hinner bli färdig. För den julutställningen ska ju vara juldagen, annandagen och den första utav mellandagarna. Så att det blir en väldigt kort utställning. Men annars är jag lite utställningstrött. Det är inte så där att jag tycker jag får ut jättemycket av att göra utställning. Utan det är roligare än kurserna nästan. Vill du berätta lite om hur man kan gå kurs hos dig? Ja, ett sätt är att man anmäler sig, man mejlar mig på min mejladress och ber att få komma upp på min mejllista. Då skickar jag ut när jag har weekendkurser och andra kortare kurser, så då kan de få med sig, vad heter nu, så får de, ja, nu till exempel ganska snart om någon vecka eller sådär, eller ett par veckor, så ska jag skicka ut vårens kurs, weekendkursprogram. Så har jag weekendkurser lördag och söndag, 4-5 stycken då. Och dessutom så får de också information om den kursen jag ska på Kreta i maj bland annat. Just det. Och andra sättet man kan ha, det är att man nu, faktiskt det är bra att ni har kommit in nu här, för att nu går in på Skurup folkhögskolas hemsida. För där har jag sommarkurser. Och de släppte de här kurserna för sommaren som kommer 2023 nu den 15 december. Och det går fort som sören att de blir fulltecknade. Så att gå in och kolla. Så jag har tre olika kurser där. Jag har en kurs som är typ en grundkurs med olika tekniker. Som jag kallar för landskap i akvarellteknik. Så har jag en kurs som handlar om, vad heter nu, att måla abstrakt på olika sätt. Och sen har jag en kurs som handlar om, vad heter nu, just det, att måla stadsmotiv. Jag är inte riktigt säker på, jag har olika, egentligen fyra kurser, men jag vet inte vilka tre. Ni får gå in och kolla vilka kurser jag har för sommaren. Så det är det bästa. Sen kan man, om man bor i Malmö och vill gå en gång i veckan, kan man be att få lov att ställa sig på kölista för att gå på terminskurser. Men det är väldigt populärt. Jag har 5 grupper, men de slutar aldrig. Så att det kan ta 2 eller 3 år innan det blir en plats ledig för den som står på kölistan. Så att det får man ha tålamod. Men man får börja med att gå weekendkurser och sommarkurser och sådant. Åh, vad kul. Det är verkligen bara att välja och vraka när det gäller kurser hos dig. Ja. Vad roligt. Men då tackar vi så hemskt mycket för din tid, Johan. Det var jättekul att ha dig här. Och Hanna, du har ju ditt konstbrev där man kan få lära sig mer om våra akvarellsamtal, eller hur? Ja, vi har ju kommit skicka lägga länkar till hur man ser kurser till Johan och hur man kan nörda akvarell, pigment och annat ur en kemists egenskaper om man skriver upp sig på Alexandras nyhetsbrev. Och om du vill vara med i det här att veta i förväg vilka vi ska intervjua, så att du kan få vara med och ställa frågor som du har till den vi ska prata med, då kan du skriva upp dig på mitt konstbrev som är ägnat till att skapa mer känsla av gemenskap, utbyte och att vi tillsammans väljer vilka vi vill prata med. Om du har förslag på vilka vi kan prata med år 2023 får du jättegärna höra av dig. Om du vill prata igen med någon som vi redan har pratat med, ja, det är den typen av sammanhang. Så det finns länkar till olika typer av fördjupning i akvarellvärlden här nere. Och vi är bara så otroligt glada att det här blev av. Dels samtalet med Johan, men också alla andra samtal. Och alla ni som har skickat in frågor, alla som har kommit med förslag som gjorde att vi till exempel hörde av oss till Rickard Vakil så pass tidigt och så vidare.
Det har verkligen betytt jättemycket för att jag och Alexandra ska känna att ja, det här vill vi göra. Det här är superkul. Så tusen tack alla som har varit med och bidragit både med att ställa upp och samtala med oss och på alla sätt som ni har likat och kommenterat. Vi är jätteglada. Och det här var en fantastiskt härlig julklapp, Johan, som vi fick, ja, fick tillsammans i det här samtalet. Ja, nej, men vad roligt att du tyckte det. Det var kul, ja, för mig också. Ja. Ja. Men tusen tack. Kul. Och så ses vi nästa år eller i nästa samtal. Du kanske tittar på det här år 2025, vad vet jag. Då kan du ju kolla på andra samtal och så ses vi där helt enkelt. Ja. Ha det bra allesammans. Hej då. Allt gott.